det, Paolo. Nu ska vi fortsätta prata om det historiska valet i Zimbabwe som har inlätts idag. Ja, men precis. Vallokalerna öppnade 7:00. Vi lämnar över till Samira Boyd som är på plats i Harare och som dessutom har en gäst med sig på plats. Jag befinner mig här, eller vi befinner oss här vid en vallokal. Egentligen är det ett öppet fält här med flera olika vallokaler, men intresset här är väldigt stort. Ja, vad säger du? Hur viktigt är det här valet? Det här är ett historiskt val. Det är det första valet sedan Zimbabwes självständighet 1980 där Robert Mugabe på valarna. Självklart är det här för Zimbabwes framtid ett oerhört viktigt val vad gäller den framtida demokratiska, ekonomiska och sociala utvecklingen. Vad säger du om intresset här då? Vallokalen öppnade 7:00, redan är det väldigt mycket folk här. Nej, det är ju ett stort intresse och ett stort deltagande. Och det är ju ett otroligt stort antal människor som har registrerat sig, mycket större än tidigare. Det är då 5,6 miljoner människor av 7 miljoner röstberättigade. Så att, allt tyder på att det blir ett väldigt högt och fantastiskt valdeltagande här idag. Och vilken är den viktigaste valfrågan för zimbabwierna? Det är ju ekonomin. Efter landet är ju en otroligt svår ekonomisk situation och att ta tag i de stora ekonomiska utmaningar som finns kring kontanter, kring de enorma skulderna som Zimbabwe har till internationella samfundet är en otroligt viktig fråga oavsett vem som vinner valet. Många är ju oroliga för att valet inte kommer att bli fritt och demokratiskt som det egentligen ska vara. Vad tror du om det? En stor skillnad jämfört med tidigare val är ju den internationella närvaron och att Zimbabwe för första gången på många år har tillåtit internationell observation. Och EU är på plats med ungefär 100 personer, totalt 6 000 observatörer, inhemska och internationella. Så att det är klart att det finns möjligheter att se hur det här valet går till. Och vi får ju nu avvakta då den analys som EUs valobservation kommer komma med här om ett par dagar. Så att, väldigt spännande. Man kan konstatera samtidigt är ju att det politiska klimatet har ju varit öppnare och partier har tillåtits kampanja förhållandes fritt och så vidare. Så att det är en annan öppenhet och en annan stämning. Men sen får vi helt klart avvakta analysen och se hur det går. Och när det gäller då presidentvalet, det är 23 kandidater men det står framförallt mellan två olika. Ja, det är då Emmerson Mnangagwa som tillhör ZANU och tog över från Robert Mugabe i november. Och sen har vi utmanare Nelson Chamisa från oppositionspartiet MDC och det är ju två väldigt olika kandidater. Mnangagwa som har varit en del av ZANUs styre ända sedan självständigheten och Chamisa då som är ung, han är 40 år gammal och säger sig representera väldigt mycket något nytt och en nystart för Zimbabwe. Så att, och det har ju varit väldigt jämnt mellan de här kandidaterna. Så att, och vad tror du om valutgången? Ja, jag vågar inte spekulera i det. Det har ju som sagt varit, eller opinionsmätningen har visat på ett väldigt jämnt resultat. Så att vi får helt enkelt se hur det går. Väldigt spännande. Tack Sofia Kalltorp. Det är en historisk dag här i Zimbabwe idag, ett historiskt val. Och det kommer att bli väldigt spännande och vi kommer förstås fortsätta följa utvecklingen här idag. Tack så mycket för det, Samir. Som sagt, senaste nytt både här i Nyhetsmorgon och i nyheterna under dagen.